Hörrni, idag har vi fått en ny flicka i klassen. Ceresia Crispinson. Du heter Siva. Ja, då kanske du och jag kan bli bästisar. Nu ska du och jag ha jättekul. Det kan gå nu. Ceresia, ta det lugnt. Ceresia! Får vi bitas lite svagt på dig? Nej, jag letar efter min kompis. Det kan ju vara vad som helst ju. Jag vet! Vi kan ha ett detektivmöte. Då ska vi se vad vi vet i fallet med den försvunna Ceresia. Jag kom på något. Äntligen. Kan vi få en pepparkaka medan vi väntar, snälla? Nej.